Välkommen tillbaka, det är Nick Agrian. Den här genomgången handlar om förkortning och förlängning, eller tvärtom som jag har skrivit här, förlängning och förkortning. När vi pratar om rationellt uttryck och för att kunna göra någonting av rationellt uttryck måste vi kunna förlänga den eller förkorta den. Så till exempel, jag ska ta allmän form först. Så till exempel, jag har A, dividerar med B. Jag skriver här B är inte lika med 0. Om jag multiplicerar båda led med C och C så får jag AC, dividerar med BC. Då skriver jag också C får inte vara 0. Det vill säga, jag kan förlänga det så att jag får ändå större tal men lika med från första början. Så om jag 3/4, jag förlänger den med 5 och 5, så får jag 15/20. Det är exakt lika stor av den här 3/4, men i större tal. Då har vi förlängt. Så förlängning handlar om multiplikation. Förkortning däremot, till exempel, vi har den som ni har i er bok, så har ni 6x dividerat med 8. Så kan jag ta faktor på den. Kan jag 2 multiplicera med 3x dividerat med 2 multiplicera med 4. Så ser jag att jag kan dividera den här leden med 2, täljaren med 2, och jag kan även dividera nämnaren med 2. Så den här är 1 och den här också 1. Så har jag 3x dividerat med 4. Så när vi förkortar, då dividerar vi på något sätt. Eller vi måste hitta faktorer så att täljaren och nämnaren har samma faktor från produkten. Då kan vi förkorta den. En annan exempel för förkortning är det. Vi har 5x upphöjt till 3, dividerat med 5x upphöjt till 2, dividerat med 10x. Många elever dividerar direkt den här. Och så 5x upphöjt till 3, dividerat med 5x. Det är inte bra. Eller så, det är inte bra. Den måste vi... Som ni har sett här, jag har multiplikation emellan. Då får jag, just nu har jag subtraktion emellan där. Jag får vara förkorta när det är multiplikation emellan i täljaren och i nämnaren. Så vi får göra det här också. 5x upphöjt till 3. Och så har vi gemensam faktor här. 5x och x. Och det här är negativ 2 och 5x. Så har vi 5x. Multiplicerar med x subtraherar med 2. Är lika med. Ser ni att jag har 5x där. Så har jag 5x. Multiplicerar med x upphöjt till 2 där. Dividerar med 5x. Multiplicerar med x subtraherar med 2 i parentes. Nu kan jag dividera 5x båda led. Den här blir 1, den här blir 1 om jag dividerar båda täljaren och nämnaren med 5x. Så mitt svar är x upphöjt till 2, dividerar med x minus 2. Exempel i er bok, går jag nu. Enklaste form, just det. Enklaste form är när vi pratar om rationellt tal och rationellt uttryck. Vi lärarna, vi vill att ni ska svara i enklaste form. Inte så länge ni kan förkorta, så ni måste förkorta den tills ni kommer till enklaste form. Och då får vi goda svaret då. Annars, jag är noga med den. Att jag accepterar inte. Inte i den här nivå i alla fall. Okej. Okay. Ska vi förlänga 2x? 2x dividerar med 5. Förläng det med 3, säger den.
Så förlänger vi och multiplicerar den. Så vi har 6x. Så dividerar med 15. Annan har vi 6x. Vi förlängde med 3. Så vi måste förlänga den med 3. Kom ihåg att ni, den här som jag har gjort här. Jag har förlängt den med c, dividerar med c. Just nu, 6x här. Nämnaren som är 1. Så har vi 18x. Dividerar med 3. Så får jag, om jag dividerar den så får jag 6x. Tänk om ni har bara multiplicerat med 3. Det har ni. Ni har bara förlängt täljaren, inte nämnaren. Ni måste förlänga även nämnaren. Kom ihåg det. Det är inte lätt att komma ihåg. Nästa. X subtraherar med 4, dividerar med 2x. Så har vi förlängde med 3. 2x förlängde med 3. Så har vi 3x subtraherar med 12, dividerar med 6x. Så förlängning och förkortning, de är mitt emot, inversa av varandra. Eller motsats av varandra. Finns det mer? Okej. Förläng så att nämnaren blir 24x. Så har vi 3 dividerat med 4. Vi skulle förlänga så att det blir, nämnaren blir 24x. Så det måste vara 6x där. Och det måste vara 6x där också. Så har vi 18x där. Täljaren blir 18x. En annan. X adderar med 3. Dividerar med 6. Vi skulle förlänga den så att det blir 24x. Vi måste förlänga den med 4x. Och förlänga den med 4x. Varför använder jag parentes nu? Jo, därför om jag använder inte parentes så jag multiplicerar bara 3 och 4x, inte med x. Men om jag använder parentes så har jag grupperat in dem, den här, hela den här, som ska multiplicera till 4x. Den förvirrar er kanske, den här punkten där, så. Och kanske jag kan förlänga, så. Så har vi 4x upp till 2. Förläng den också. Adderar med 12x. Dividerar med 24x. Finns mer? Ska vi kolla. Kan utöka sidan här också. Tar jag en annan. Denna. Vi har skrivit en clusterform. Så har vi A. Där. Den här nu, jag skulle skriva 12, 12 nu då. Det här är exempel som ni har i er bok. Så 2x dividerar med 14x upp till 2. Så faktor på den här är 2x. Faktor 14x upp till 2 är 2x multiplicerar med 7x. Och dividerar vi båda täljaren och nämnaren med 2x. Så den här blir 1 och den här blir 7x. Jag dividerar det med 2x. Jag dividerar det här med 2x. Så den här blir 1. Och den här blir 7x. B. Vad har vi där? 3x upp till 5. E upp till 2 dividerat med. Är det sant? Okay. 15. X upp till 2. E upp till 7. I den här, antingen ni kan använda potenslagarna som ni vill. Eller om ni vill lära er också med faktorisering. Skulle jag ha gjort så här. 3, multiplicera med x upp till 2. Multiplicera med x upp till 3. Det här är också 5. Varför det? Därför jag har 2 där. Multiplicera med y upp till 2. Den andra, 3, multiplicera med 5. Det är 15. X upp till 2. Multiplicera med y upp till 2. Multiplicera med y upp till 5. Så att den, om jag dividerar båda led med hela den där. 3x. 3. Dividerar med 3 är 1. Det är också 1.
x upphöjt till 2 dividerat med x upphöjt till 2 är 1. Det här är också 1. Och jag brukar skriva 1 där. Så jag skriver 1 där istället. Då, 1. Och den andra. Y upphöjt till 2 dividerat med y upphöjt till 2 är 1. Det här är också 1. Så den som är kvar uppe. Eller täljaren är x upphöjt till 3. Och den i nämnaren är 5. Y upphöjt till 5. Potenslagarna, ni kan göra naturligtvis. X upphöjt till 5 minus 2 kan ni göra. Dividerat med 3 multiplicerat med 5. Aha, multiplicerat med y upphöjt till 2 minus 7. Jag har räknat redan, därför jag skriver 5. Vi har räknat där ju. Så. 7. Så förlängnar jag den. Den här blir 1. Så är det x upphöjt till 3. Y upphöjt till negativ 5. Dividerat med 5. Men där är negativ så kan vi sparka ner. Till täljar en nämnaren. Här är 5. Y upphöjt till 5. Där får ni exakt samma svar. Där får ni bestämma vilken metod ni vill använda. Så länge ni får rätt svar, då är läraren nöjd. Använder ni faktorform eller använder ni potenslagarna sätt att räkna, det också okej. Okay. Inga problem alls. Ska vi titta på C. C i 12-12 fortfarande. Det finns ju. 12x subtraherar med 30. Dividerat med 3x. Och därmed 6. Här, varför jag har påpekat att faktorform är bra att lära sig. Därför att här, ni måste faktorisera. 12 och 30, vad blir det? 3. 6. 6. Så multiplicerar med 2x. Och sen vi har 5 multiplicerar med 6. Dividerat med. Vi har också 3 där. 3 multiplicerar med x. Jag ska inte faktorisera än. 3 multiplicerar med x. Och sen den andra adderar med 3 multiplicerar med 2. Nu kan vi faktorisera. 6 går utanför parentes. Så är det 2x. Subtraherar med 5. Och här är vi 3. X adderar med. Så ni ser nu, den här blir 6 dividerat med 3 är 2. Så är det 2. Så det här med 2x. 5 dividerat med x är därmed 2. Och de har skrivit på det här sättet. 4x, så det här med 10 dividerat med x plus. Skriv i enklaste form, ja. Okej. Okay. Multiplicera med in den. Det lättaste är att ni kan, istället av jag tog 6 där, så tar ni 3 istället. Därför ni har 3 där nära. Det är förfinning på det. Ska vi ta D? Det finns ingen D. Just det, det finns ingen D. Men det finns som heter, vad heter den? 12 och 14. 12 och 14 finns det. Och det är förenkla dubbelbråket och genom att förlänga med 10. Då har vi x subtraherar, dividerar med 2, subtraherar med y, dividerar med 5. Det här är komplex rationaltal eller komplexa bråk heter den. X dividerar med 2. Plus y dividerat med 5. Vi skulle förlänga det så att det blir 10. Så har vi den här 10 nu då. Är 5. Så förlängde med 5. Förlängde med 2. Förlängde med 2. Vad får vi där? Vi får så här. 5x. Subtraherar med 2y.
dividerar med 10. Och här exakt samma. 5, 5, 5, 2, menar jag. 2. Så har vi 5x. Subtraherar, adderar med 2i. Dividerar med 10. När man subtraherar bråktal. Dividerar bråktal så har vi 5x. Dividerar med 2i. Och sen. Förlåt. 5x subtraherar med 2i. Dividerar med 10. Sen multiplicerar vi istället. Och sen tar vi. Flippar vi den där täljaren, hela täljaren, så har vi 10 istället. Dividerar med 5x, adderar med 2i. Den här blir 1. Så ni ser nu, svaret blir 5x, subtraherar med 2i, dividerar med 5x, adderar med 2i. Så, och jag hoppas att ni tittar på, om ni har fastnat på en av dem, en av dem uppgifterna i boken, så ni får väl titta på mina genomgångar för alla uppgifterna. Men jag såg att det finns 12 och 25. Jag tar väl del också 12 och 25. Så vi vet det redan att vi har gjort det. Förenkla så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 9, dividerar med x, subtraherar med 3. Här är det a. Då tar vi den här, kan vi faktorisera med omvänd konjugat. Varför det? Därför att det är skillnaden av två kvadrater. Så konjugat blir det, dividerar med x, subtraherar med 3. Så ser ni att den här, hela den där är, och den där blir 1. Så svaret är x är därmed 3. Vi tar b. Har vi 2x upphöjt till 2, så tar vi med 98. Dividerar med 3x är därmed 21. Okej, vi får se om vi kan göra det. 2 kan vara, har vi 2 där, 2x upphöjt till 2, här har vi 49, så har vi x upphöjt till 2, så tar jag med 49. Vi vidarar med den här, kan vi ta 3 utanför, så har vi x och därmed 7. Som ni ser här nu så har vi 2, har vi x, adderar med 7, det är också konjugat, x subtraherar med 7, dividerar med 3, multiplicerar med x, adderar med 7 i parentes. Så den här blir 1, de 2. Så har vi 2, multiplicerar med x, subtraherar med 7 i parentes, dividerar med 3. Här har vi 2x, subtraherar med 14, dividerar med 3. Kan ni skriva. Den här boken ibland skriver den på det här sättet och ibland skriver den på det här sättet. Ni får avgöra vad ni, hur ni vill skriva. Skriver de bägge två. C. Vi har x upphöjt till 2. Subtraherar med 12x, adderar med 36, dividerar med x upphöjt till 2, subtraherar med 36. Som ni ser här kanske vi har negativ 6 och negativ 6, det är positiv 36. Om vi har där negativ 12, är det negativ 12. Negativ 6, adderar med negativ 6, det blir negativ 12. Så min faktor här, det är jätteviktigt när ni faktoriserar. Men jag ska förklara också utan att faktorisera. Men det är jätteviktigt att ni förstår hur man faktoriserar. Så, det är en kvadreringsregel.
omvänt då. Och det här är konjugatregel omvänt. Så x är där med 6. X subtraherar med 6. Så den här blir 1. Så har vi svaret x subtraherar med 6. Och den andra är x är där med 6. Vad händer då om ni kan inte faktorisera på det här sättet? Vad ni kan göra är att ni ska skriva den där täljaren, x upphöjt till 2. Subtraherar med 12x. Vad har hänt? Varför finns det rätt där plötsligt? Subtraherar med 12x. Adderar med 36. Sätter ni inte lika med 0 så att ni får PK-formel på något sätt. Så har vi x är lika med p är negativ 12. Dividerat med. Varför kommer den där rätt? Konstigt. Dividerat med 2. Ni förstår att det är negativ 12 där. Negativ 12. Sen positiv, negativ. Jag måste vara försiktig. Säger den bara. Negativ 12. Det är där med 2 i kvadrat. Plus 36. Så har vi 6 där. Det blir positiv plus minus. Roten ur. Den här är 36. Minus 36 där. Inte plus 36. Minus 36 här. Jag vill ha blå. Yeah. Så den här blir 0. Så har vi sex. X där. Och vi brukar säga om det här är 0, då har vi x sub n är lika med x sub 2. Så har vi, betyder så här. X är lika med 6. Så tar vi båda led med 6 så får vi x är lika med x minus 6 är lika med 0. Den som vi skulle använda här, x minus 6 då. Men det här 2, de är lika, så skriver jag en gång till. Det är en kvadrat, det är därför det är kvadreringsregel som jag har använt där. Så, jag hoppas att ni förstår även på det sättet. Och den fick jag formell och sen lika med 0. Så löser ni att det blir lika med 0 då. Det blir lite omvänt på något sätt. Ja, lycka till med det.